melodin till en känd så kallad talkshow som går på Sveriges Television. Varje vecka så är det över 1 miljon människor som bänkar sig framför tv-apparaterna när programledaren skickligt intervjuar svenska, norska och internationella världsstjärnor. Det rätta svaret ska alltså in på vågrätt 5 och består av 7 bokstäver. En ledtråd är att både programmet och programledaren heter samma sak. Jag kan också avslöja att det dessutom är ett av mina favoritprogram.